Siebes, Voldemort, und es ist Snapper, Tiefler, Snapper der Frontkizune. Jetzt ist die Kunde der Gott da. Voldemort der Buch von Siebes, Hohen Justin, Schüttungsfern, Nummer 6, Kizune hat jetzt die Tierlein. Fortfarande lite tid. Och där sätter jag ner på den här gottländerin. Och från Siebes har inte mer tid på sig. Men låser inte ut där och då ska vi se vad det står. 31 godkända för den nya från Siebes. 31 godkända. Och 37 godkända för Jenny Kutsune Aronsson.